Vi har framförallt fått igenom tre viktiga saker. För det första så får alla medlemmar löneökningar utifrån vad alla andra på arbetsmarknaden har fått. Ett annat krav vi har haft är att de som är yrkeserfarna ska få lite extra, och det har vi också fått igenom. En tredje sak som vi har fightats om i flera avtalsrörelser är att vi vill satsa extra på OB:et. Nu har vi fått igenom extra höjningar i alla OB:en, både det vanliga OB:et, helg-OB:et och storhälso-OB:et. Det är i stort sett en rejäl höjning på samtliga OB och en enormt stor seger för Kommunal att vi har lyckats driva igenom det, den här avtalsrörelsen. En viktig fråga för Kommunals medlemmar är när du ska börja och sluta ditt arbetspass. Och vart du ska avsluta det. Historiskt har det varit inne på depåerna och det var oftast knutet till pengahanteringen. Idag ser det ju annorlunda ut. Och det här är en fråga som vi har faktiskt nått en framgång i. Nu är vi överens med motparten att vid nästa avtalsrörelse ska vi faktiskt reglera frågan i ett centralt kollektivavtal. Utöver detta har vi fått igenom en partsgemensam nämnd. Nämndens uppgift är att om ni får problem med börja och sluta frågan så kan ni ta kontakt med nämnden. Och då kommer nämnden som består av representanter från Kommunal och arbetsgivarna komma ut till just er och försöka lösa de utmaningar ni har med börja och sluta. När pandemin rullade in i Sverige i våras så blev alla parter på svenska arbetsmarknaden överens om att vi skulle skjuta på avtalsrörelsen 7 månader. Och när industrin satte det berömda märket så innebar det att alla har fått vänta 7 månader. Det har också lastbilschauffören fått förhålla sig till, eller målaren eller byggnadsarbetaren. Och det får också Kommunal göra. Arbetsgivarna gick in i den här avtalsrörelsen med krav om en rad försämringar i ditt kollektivavtal. Bland annat ville de ha möjlighet att göra upp just med dig om avvikelser om arbetstidslagen. En annan fråga var att de ville in och försämra hela kollektivavtalet när det gällde raster och pauser. En tredje fråga var att försämra för de visstidsanställda och framförallt de med väldigt korta anställningar ytterligare. Vi vet att det redan idag är pressat när det gäller arbetstider och visstidsanställningar. Och vi är väldigt glada att vi lyckades mota bort alla de försämringarna. För det första ska vi ta om hand om det engagemang som avtalsrörelsen har skapat. Fortsätt diskussionen på dina arbetsplatser om vilka yrkanden arbetsgivarna hade och vilka yrkanden vi hade och vad faktiskt resultatet blev. Och sist men inte minst. Det är helt avgörande att majoriteten av de anställda medlemmar i Kommunal när vi går in i nästa avtalsrörelse. Det är endast så vi kan få genomslag i våra yrkanden och mota bort arbetsgivarnas förslag på försämringar i kollektivavtalet.